Nu ska vi 2000 år tillbaka i tiden till det gamla romarriket. Alla de här ansiktena är olika romare. Och från början var Rom en stadsstat som styrdes av kungar och sen som en republik. Men på några hundra år av militära erövringar så förändrades romarriket till ett imperium. Ett rike som kom att kontrollera stora delar av Europa, Mellanöstern och Nordafrika. Och överallt där romarna var så kan vi hitta romerska lämningar. Den här statyn är daterad till den första kejsaren Augustus tid, men den föreställer inte honom. Statyn är gjord av marmor som var dyrt och exklusivt, men ändå väldigt vanligt material för skulpturer. Från början har den här statyn varit målad i starka färger. Alla detaljer som håret, ögonbrynen, ögonen, klädedräkten har varit i olika färger. Men efter 2000 år under marken så har färgpigmenten bleknat bort och lösts upp. Den här statyn är troligen tillverkad i och har stått i rikets huvudstad Rom. Det här är ett gravporträtt. De flesta sådana här skulpturer har stått vid gravar. Men det var förbjudet att bli begravd inne i stan. Utan de bästa och finaste gravplatserna de låg utanför stadsportarna längs vägarna som ledde in till staden. Mannens dräkt kallas för en toga. Den var av ylle och kunde vara upp till 6 meter lång. En toga fick bara bäras av den som var romersk medborgare och det var inte alla som var det. Det romerska riket var väldigt strikt indelat i olika samhällsklasser med medborgarna i toppen och slavarna längst ner. Man kan säga att togan var Roms nationaldräkt, men den bars endast av män och vid högtidliga tillfällen, ungefär som en frack. Men den här mannen, han har ju en kort dräkt på sig, för han är en frigiven slav som sitter och arbetar i sin verkstad med att karda ull och göra stora garnnystan. Där är hans gravsten. Och på texten som finns här så kan vi läsa hans namn, Titus Aelius Evangelus. Den här mannen vet vi däremot inte namnet på eftersom inskriften som en gång hörde till statyn nu saknas. Men vi kan ändå vara helt säkra på att det här är en ämbetsman som hjälpte till att styra det enorma stora romarriket. Och det finns flera detaljer som berättar det för oss. Till exempel så har han hållit en sån här skriftrull av papyrus i sin ena hand som saknas idag. De här rullarna brukade man samla i runda träaskar. En sån står nere vid mannens fötter. Och så finns det hörnet här av någonting fyrkantigt som sticker fram ur tågans halslinning. Det är hans anteckningsbok. En trätavla överdragen med ett lager av bivax som man kunde rista viktiga anteckningar i. Ansiktet är nog väldigt porträttlikt. Det var viktigt för romarna att skulpturerna verkligen liknade de människor som de avbildade. Till skillnad från hur det var i Egypten och i Grekland. Så att även om vi inte vet namnet på den här mannen och vem han var, så kan vi vara helt säkra på att han såg ut precis så här. Allt har en historia.